Jansson, nu har Dawson lärt sig läxan och kommer ut lite grann. Inte tillräckligt för Hansson, får iväg den där och sätter sin tredje raka. Rönnqvist. Davis öppen istället. Hansson som är en duktig trepoängsskytt. Det vet vi, har högt på ett bättre sätt. Möter högt upp. Svåra passningar och nu blir det Daniel Hansson som inte får skjuta sin trea som han vill, men han är ganska bra fall. Kearney, Arikave, Arvidsson, Hansson som tar en trea och Nordström och ni kommer ihåg som backar in Zach Lewis. Och här blir det trångt och då kommer Hansson med en ny trea som han tappar bort Dawson.